Vad då för utskott? Hej, jag heter Lasse. Visste du att största delen av en riksdagsledamots arbete görs i utskotten? Det finns 17 utskott och varje utskott har sitt specialområde att köta. En riksdagsledamot deltar i allmänhet i arbetet i två utskott. På morgonen deltar till exempel riksdagsledamoten Kajsa i miljöutskottets möte och frågar utskottet experter på avfallslagen vad man kan göra för att få sopsorteringen att fungera. Därifrån springer hon till kulturutskottet, var hon föreslår förbättringar i studiestödet. Först efter dessa sammanträden börjar plenum, vilket jag trodde typ var den enda uppgiften riksdagsledamot har i riksdagen. Jaha, men hur fortsätter allt det här då? Jo, först beslutar plenum till vilket utskott ett ärende ska sändas för beredning. Utskottet börjar med att höra den som föreslagit att lagen ska ändras, och personen berättar då vad det riktigt handlar om. Efter det sätter man sig in i ärendet ordentligt genom att bjuda in fler sakkunniga. Ledamöterna frågar, diskuterar och debatterar ärendet. Om ärendet är svårt kan det ta upp till flera år att behandla det. Det är ganska häftigt att arbetet görs i ett nära samarbete trots att det ingår ledamöter från alla riksdagsgrupper i ett utskott. Alltså både från regeringen och oppositionen. Man försöker hitta den bästa lösningen tillsammans. Och kommer man inte överens, då röstar man. Till slut godkänner utskottet ett betänkande om ärendet. I betänkandet står hur utskottet vill att lagen som stiftas ska se ut. Riksdagen beslutar sedan i plenum, utgående från betänkandet, hur det slutligen går för lagen. Ganska coolt, eller hur?